gås när du gifte dig med, du? Nej, det var en helt vanlig. Så när man får en gång skulle ledig, tror du man får vara ledig då? Är då, när man är ledig, då ska man arbeta. Ja, men så har jag ju varje dag. Det är väl inte att bråka om att jag bad dig följa med mig och handla? Ja, så handla? Det var handla vi gjorde. Jag trodde vi sprang i Göteborgsvarvet. Göteborgsvarvet? Det här var väl inget? Alltså, det här var inget. Du, då skulle jag vilja ställa på väldigt enkla frågor till dig. Enkla och korta, och jag vill ha enkla och korta svar. Var vi eller var vi inte på stormarknad? Ja, den var stor. Du kom ju in. Du är så rolig idag, Bettan. Svara på vad jag frågar. Var vi på stormarknad? Ja, vi var på stormarknad. Bra, då har jag fått svar på det. Då tar vi fråga nummer två. Säljer de kött på stormarknaden? Men vad är det? Ska vi ju vara till Jeppe, eller? Försök inte smitta nu. Säljer de kött där? Ja, det gör de. Ja. Bra. Då får jag bara undra, varför köper vi grönsaker på stormarknaden? Sen promenerar vi 2 mil till en liten slaktbutik och köper köttet. Ja, men det är väl inte så konstigt. De tog ju 59 kronor kilot för köttfärsen på stormarknaden. Hos Håkansson tog de bara 48. Ja, och vi köpte hur mycket? 1 kilo. Ja, och då sparade vi den enorma summan av 11 kronor. Ja, medan jag sliter ut mina skor som kostar 90 kronor. Ja, jag vet bara att jag sparade 11 kronor. Hur kan du prata om att spara 11 kronor när du köper choklad för 45 kronor? Nu vill jag ha den här chokladen, och hade jag inte sparat 11 kronor på köttfärsen så hade jag inte kunnat köpa den. Jag fattar ändå inte, var kommer dessa 11 kronor in? Den är vad vi har kvar till nästa lön. Den? Är det allt vi har kvar till nästa lön? Och mina biljardvantar då? Amen. Ja, men du, jag ska köpa biljardvantar för 500 kronor. Du vet att jag står och kallnar till när jag står och väntar på min tur. Nej, men Rolf. Ja, visst, och nu kommer Conny snart ner. Han ska ha 100 kronor för vi ska gå till Åby. Hur ska jag annars kunna bli miljonär på hästar den här veckan? Ja, men något måste du väl ha? Nej, Bettan, jag äger inte ett öre. Titta, inte ett enda öre. Vad trött jag blir. Kul kille. Ja, nej, nu är det dags för oss att bli miljonärer. Roffe, 100 riksdaler. Jag har inga pengar. Bettan har köpt choklad för mina. Ja, då får vi väl låna till henne då. Nej, hon har ju slut på sina också. Vi har inte ett enda öre, Conny. Ja, men vårt system då? Jag måste ha din andel, annars så pajar ju systemet. Och vad händer då? Jo, då blir du skyldig mig alla miljoner vi skulle vunnit. Okej. Och då okej då? Här har du. Ah. Kom så sticker vi. Ja. Nej, här sticks ingenstans. Här är det någon som har ljugit. Vem var det som sa att han inte hade några pengar alldeles nyss? Jag har inte ett öre, Bettan, inte ett öre. Nej, jag har inte ett öre heller. Inte nu? Nej, inte förut heller. De pengarna hade jag inte då heller. De var slut redan då, de hade funnits. Vadå slut? Vad har du slut dem på? Monica! Monica! Ja? Kom ner, ta med dig presenten, jag måste snacka om en sak. Okej, klart slut. Over and white. Vilken present? Tror du jag är förvirrad i hela huvudet eller? Ha? Imorgon, Bettan, är det 19 år sedan vi träffades och gick ut första gången. Och det trodde du naturligtvis att jag hade glömt. Men nej, det hade jag nämligen inte glömt. Jag tänkte köpa en fin present till dig, men så fort jag köper något bra, då blir du fel. Så tänkte jag att Monica skulle få köpa den istället. Och det har hon gjort nu, och så har hon lagt ut pengarna. Åh, Rolf, kommer du ihåg vår första träff? Ja, men det är väl självklart att jag kommer ihåg vår första träff, Bettan. Men du kan ju inte betala tillbaka, Monica. Hallå? Kära fru Raberud. Jag har tyvärr det tråkiga nöjet att tala om att familjen Mjunstedt har hamnat i en liten akut bankkris och därmed för tvingas ställa in betalningarna. Nej. Du får gå tillbaka med den här presenten till affären och få på det sätt tillbaka dina pengar. Nej, vänta lite. Nej, nu alltså. Tack. Står du och säger att vi inga pengar har och så anklagar du mig för att ljuga? Ja, jag hade väl heller inte glömt bort vår första träff. Jag hade sparat de där pengarna för att vi skulle kunna gå på bio, precis som vi gjorde den där första kvällen. Bettan, förlåt mig.
Nej, men vad är det här för fjamstrams? Så här blir det inga barn gjorda. Jo. Ja, det blir det kanske. Nej, Rolf, vi får snabba oss på. Grabbarna väntar på spelhörnan. Kom. Just det, just det. Hej! Hej! Kårar! Mm, köpte du någon choklad? Ja, tre stora kakor. Jag kan inte vara riktigt klok, vet du. Och det var för de sista pengarna. Och så höll jag på att förlora karn på köpet. Och vi vet inte ens om de fungerar. Kaffe? Ja, tack. Ja, men det är klart att det fungerar. Ja, visst, har de ju forskat fram, förstår du. När man äter choklad, då frigör hjärnan en massa kemiska uppiggande ämnen. Va? Ja, man blir gladare. Man blir mer energisk. Och man får ett bättre sexliv. Chokladterapi. Och det funkar för det. Kanonbra. Gud, du borde få Rolf att prova på det. Han skulle verkligen behöva bli lite gladare och mer energisk. Och det där med sexlivet, jag vet inte. Conny är som en iller. Du är inte riktigt klok. Jag vågar inte ens tala om för Rolf att jag håller på med det här, vet du. Nej, han tror väl att världen slutade utvecklas efter att de uppfann spårvagnen. Ja. Ja, men du förresten. Hur gick det med det här extra jobbet på mödravårdscentralen? Jag vet inte om de skulle höra av sig. Men du vet, det blir inte lätt att ha ett extra jobb utan att Rolf märker det, alltså. Ja, men tänker du inte tala om för Rolf? Nej, du vet ju hur han är. Ja, men herregud, vi lever på 90-talet. Vi, ja, men inte Rolf. Nej, det har du rätt i. Jag har sett hans slipsar. Ja. Ursäkta att jag har lite bråttom, men det är inte lätt att hinna hem och göra ordning mat utan att Rolf ska märka något. Oh. Jag tycker att han borde vara tacksam för att du jobbar lite extra. Ja, vi behöver ju pengarna och det är sånt himla lätt jobb. Man vill bara sitta och svara i telefon, vet du. Mm. Tycker jag de verkar så trevliga där på mödravårdscentralen här. Dr. Bergman. Va, har du träffat honom? Men jag såg ju honom idag, efter lunchen. När jag följde dig till jobbet. Ja, visst, ja. Ja. Hej, Conny! Det är chokladen. Den, Conny, den. Vad har vi det svenska köttberget någonstans? Ja, han kommer väl när som helst. Ja. Monica, jag sticker bara ner i tvättstugan ett tag. Jag behöver det. Ska du bära den tunge? Det tillåter jag icke. Ja, men tack, vad gullig du är. Monica, du kan hjälpa Bettan lite här. Ryggen eller knäna? Ja, det är ryggen då. Vilken gentleman du är, Conny. Mm. Man gör så gott man kan. Det är inte mycket, det. Nej, kanske. Ja. Bettan? Bettan! Ja, vad är det? Nej, nej, sluta nu. Var är Bettan? Alltså, ja, hon är i tvättstugan. Mm. Vet du vad som hände? Ja, och kläderna är antagligen smutsiga så på tvätta. Nej, nu, vad som hände mig? Kommer du ihåg att jag sa till dig att Bettan har börjat knö i sig en mängd av choklad plötsligt? Ja. Kommer du ihåg det? Ja. Och att jag tyckte det var lite konstigt? Ja, men du tycker ju allt hon äter är konstigt. Till exempel då när hon bara åt en capricciosa. Alltså, nu vet jag varför hon vräker i sig choklad. Alltså? Nu, idag på lunchen, ja, så ser jag Bettan och Monica på långt håll. Ja. Jag försöker komma i kontakt med dem. Ja. De når inte fram till dem. Nej. De går in i ett hus. Ja. Vet du vad det står på skylten? Skilsmässadvokat? Nej. Mödravårdscentral. Ja. Fattar du? Bettan har börjat äta en massa choklad. Jaha, jaha. Så som de gör. Som de gör? Damerna. När de blir liksom på det viset. Jaha. Och så går de in i en mödravårdscentral. Ja, det har du sagt innan. Ja, men fattar du inte? Va? Conny, jag ska bli far. Va? Ska du... Ja, grattis! Tack. Så roligt för dig! Inte så roligt för ungen kanske, men roligt för dig! Conny, jag ska bli en bra far. Ja. Jag ska uppfostra min son och bli exakt som jag. Usch, ja. Och han ska få kämpa. Och jag ska lära honom att man får inget i livet om man inte slåss och kämpar. Min son, allt detta jag har slagits för blir ditt en vacker dag. Tack, pappa. Tack. Men det är väl inte dig jag pratar till. Tack igen, jag var rädd att jag skulle överta allt det här. Han måste ha ett bra namn. Har du något bra namn? Ja, Conny, du vet väl. Nej, jag frågade om barnet. Jaha, jaha. Cliff Holger. Cliff Holger?
Ja, du ville ju att han skulle lära sig slåss. Med ett sånt damm så får han slåss hela tiden. Nu vet jag vad han ska heta. Ja. Nu vet jag vad han ska heta. Ja. Han ska heta Rolf. Oj, hur kunde han hitta på det? Rolf Allan Munstedt junior. Wow, ja det är mäktigt, det är det. Men är det inte opraktiskt med två Rolf i samma familj? Jag menar, det gillar nog med en. Jag är döpt efter min pappa. De kallar oss för Store Rolf och Lille Rolf. Ja, ja, då var det din pappa som var Lille Rolf då, va? Vad var du när Gud delade ut hjärnor? Vänta nu här, du sa att Bettan och Monica tillsammans gick in på mödravårdscentralen. Ja, men då kanske det var Bettan som gick med Monica där. Ja, just det. Och Monica har ju börjat äta choklad också väldigt plötsligt. Jisses, det är jag som är pappa! Jag som är... Och din lilla girige äcklig... Vad är det du håller på med? Ska du stjäla mitt barn? Nej, jag sa bara att det kan ju vara så. Det kan det inte vara, för att Bettan har inte bara börjat äta choklad. Hon äter allt annat som är konstigt också. Till exempel, ibland tar hon så här jordgubbar med inlagd sill och bostongurka. Alltså sånt de äter när de blir med barn. Ja, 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 det är bra. Vi frågar väl bara dem vem det är. Snälla. Conny, Pony, Avelshingst. Alltså du kan inte tänka... Du kan inte kvinnor. Jag förstår mig på kvinnor. Du förstår att gravida kvinnor, de jäktar man inte på. De berättar att de är med barn när de känner sig mogna till det. De vill överraska oss, Conny. Förstår du inte det? Ja, jag underfattar. Och nu har jag börjat jobba här lite grann. Nu kommer jag på en idé här, förstår du. Vi tar reda på vem som inte är med barn och så frågar vi ju henne. Men det är inte dumt, Conny. Det är inte alls dumt, Conny. Och samtidigt kan väl du ringa psykliniken och fråga om de har en tid till dig och säga att det är väldigt bråttom. Jag menar bara att båda äter choklad och båda går på mödra centralen där, va? Det kan ju lika gärna vara Monica som... Nu, vänta lite nu. Jag undrar om du inte kan ha rätt. Va? Ja, men kvinnor, de planerar ju sånt här ihop. De jobbar på sånt gemensamt. Conny, vi ska ha barn ihop. Va? Vi ska ha varsitt litet barn och de ska växa upp tillsammans. Ja, varsitt. Ja visst, du kanske får en liten flicka. En liten Sofie. Ja. Och jag får en Ulf. Ja. Och tänk när de är 19 år, då tar store, starke Ulf med sig lilla, söta Sofie upp till oss en kväll när Monica jag är inte hemma. FF, vet du? Ja, visst. Han kanske häller upp lite vin. De sätter sig i soffan. Han lutar sig över lilla Sofie. Och... Du rör inte min dotter, det ska du ha väldigt klart för dig. Ja, men det var inte jag, det var ju Ulf. Ulf? Ska du skylla på din ofödde son? Du ska förresten inte ha någon dotter. Nej, inte med en bock till grannpojk. Jag ska ha en liten Rolf. En liten Rolf junior ska jag ha. En liten Rolf? Ja, då har nog min Ulf tappat intresset. Spelar ingen roll om han har tappat intresset, för han finns nämligen inte därför att det är jag som ska bli pappa. Åh gud, nå det där om det är du som ska bli pappa. För det är nämligen Monica som ska bli mamma. Nej, det är det inte. Det är Bettan. Alltså, nu var det jag som kom på det här. Och jag kom på det först. Varför kan du aldrig komma på någonting någon gång? Säger de nere på mödravårdscentralen när du kommer dit och tror att du är pappa. Det säger de. Jaha, du, köta går ju an. Men kanske att herr Raberud skulle våga följa med ner till mödravårdscentralen då och fråga där vem av våra kvinnor som är gravid. Ja, det vågar jag. Alltså, det vågar du. Jag vågar, men vågar du? Ja, jag vågar. Ja, jag vågar också. Ja, men då går vi då. Ja, det gör vi. Ja. Ska vi slå vad? Nej, det behöver vi inte göra. Jag kan gå ändå. Ja, men jag vågar. Ja, jag vågar. Nu går jag för dagen. Jag tar med mig breven och postar dem på envägen. Bäst jag smyger ut bakvägen så jag inte stöter på någon jag känner. Men du, varför är det så hemligt att du jobbar här? Ja, men det är min man. Jag vill inte att han ska veta bara. Det är lite svårt att förklara. Ja. Ja, då förstår jag. Ja. Men du, alltså borde inte han vara lite glad? Jag menar, det blir ju lite extra pengar. Ja visst, vet du, i år så vill jag åka på en riktig semester. Men du, jag vill att det ska bli en överraskning för honom, fattar du? Ja. Lycka till. Tack ska du ha. Hej då. Hej. Kom. Ska vi nog få reda på vem som ska bli far. Jo, lilla fröken, jag tänkte den damen som sitter till höger på bilden och äter där.
Är hon möjligen igenkänd här? Ja, Bettan, ja. Hur så? Ni, jag är hennes man. Nej, nej, men vad roligt! Nej. Alltså, henne har jag inte sett. Va? Nej, aldrig. Alltså, jag vet inte vem det är. Väldigt mycket hemlighetsmakeri här, Conny. Ja. Hon vet att Bettan heter Bettan, men hon har aldrig sett henne. Nej, men det är så på såna här ställen. Någon får inte säga om sina patienter, ser du. Ja, ja, det är så. Men nu ja. Vet i alla fall vi. Ja, ja. Så du har aldrig sett henne? Nej. Hur länge har du inte sett henne här? Ja, hela tiden. Mm. Och hur länge ska hon inte stanna här? Ja, inte så länge. Vem? Bettan, vi ska bli mamma. Jag tänkte den här damen, är hon också okänd? Ja. Ja, eller lika okänd som... Ja. På samma sätt alltså. Ja, alltså jag har inte sett någon av dem. Bra. Men säg så här då. När ska inte det här resultatet komma? Kan vi tänka oss fram mot sommaren? Hur vet du det? Eller vad menar du då? Nej, rättare sagt. Ja. Men du, om man ska bli pappa och inte kan påverka själva leveransen kan vi säga. Ja. Kan man förbereda sig på något sätt då som pappa? Så alltså, kan man ju köpa blöjor, ja. Leksaker, sandlådor. Ja, jag delar jättebra. Det är bra att köpa lite barnsaker. Ja, så man är beredd. Jag ska vara beredd. Jag ska vara den mest beredda pappan i detta land. Kom nu, följ med. Nu ska vi utrusta min son. Ja, men den utrustningen får du använda själv för att du vet, jag ska bli pappa ju. Du, jag kommer in med cigarrer när barnet har kommit. Får så små barn röka? Absolut inte. Är du dum eller? Ja, det är en. Kolla med grejer jag har köpt till min unge. Undrar man kan låna ibland. Hurra, du har köpt väldigt mycket saker, Conny. Och allting i onödan. Däremot jag har köpt allting som man behöver för att uppfostra en liten bebis. Ja, men jag har inte tänkt bara på spädbarn och sånt, utan jag har ju tänkt framåt. Ja. Titta, min unga har redan fått trampebil. Och hur länge har du tänkt att han skulle trampa omkring i den där? Jag menar, jag har tänkt på hela livet, kolla här. Konfirmationskostym. Boxhandskar. Moppehjälm. Ja, vad är det här då? Ballettdräkt, ja. Smink, ja. Ja, och märkesjeans. Ja, man vet ju inte om det blir en flicka eller pojke. Nej. Det kan ju bli en pojke med som gillar smink och ballett. Och dö. Inte min son, inte. Din son eventuellt, ja. Men inte min. Förresten ska du inte ha någon son. Det ska jag visst. Och kolla här, jag har köpt dubbelt ifall det ska bli tvillingar. Hallå. Den risken är nog ungefär lika stor som att du blir landshövding i Malaysia. Ja? Kila iväg och köp lite presenter. Nu kommer de. Det är jag som ska bli pappen. Du är in med grejerna i sovrummet. In i sovrummet. Ja. Nej. Såna tunga grejer får ni inte gå omkring och bära. Ta hit det. Vad är det med er? Det är ingenting med oss. Hjälp till här. Jag får inte bära så tunga grejer. Bara. Så ja. Vad var ni? Njut så länge det varar. Såna jättefotuljer får ni inte stå här och dra i. Det är för tunga grejer. Så, varsågod och sitt. Jösses, vad värst var du artig. Vill du låna pengar? Bonkamplonkan. Hur mår du, älskling? Okej, Rolf, vad är det? Vad är det med? Ja, det får du väl svara på, min lilla värphöna. Nej, alltså det är sanningen i den här. Bettan, jag vet att du vet någonting som du tror att jag inte vet. Men sanningen är att jag vet vad du tror att jag inte vet, fast du inte vet att jag tror att du vet att jag inte vet. Ja, jag vet nog. Vadå? Att du är helt vrickad. Hon vet. Tyst med dig. Frågan är... Tyst med dig. Håll dig utanför det här. Kan du inte berätta vad det handlar om? Om jag säger så här. Är det någon här som är sugen på kokt torsk med chokladsås? Det skulle jag kunna tänka mig om... Ut! Nej, jag stannar. Ska jag dela vårdnad. Är det någon här som är sugen på någon annan konstig mat?
Inte jag, jag börjar må lite illa nu. Bingo! Hörde du? Hon mår illa. Då är det jag, då är det jag. Nej, men nu får ni faktiskt förklara er. Okej. Om jag säger så här då, eftersom ni inte vill berätta, då berättar jag. Om jag säger så här... En av damerna i detta rum bär på en stor hemlighet. En av damerna i detta rum väntar snart en liten besökare. Hur vet du det? Ja. Hörde du, ska den lyckliga tilldragelsen ske? Jo, det blir väl någon gång vid semestern. Ja, det var i alla fall om mamma sa hon skulle komma. Hör du, Conny, hennes... Din mamma ska komma? Hon kommer inte hit. Din mamma, kärkärin, hon har inte här att göra. Om hon, hennes fötter ska icke placera sina fördäntare... Nej, förlåt mig nu. Nu börjar min ursäkt om jag höjde rösten, Bettan. Det är klart att din mamma, om du vill ha henne här på semestern, så ta hitna. Du kan vara här hela nästa år om hon vill. Åh, oh, Rolf, vad gullig du är. Ja, men är det Monica? Då åker kärringen ut. Vadå är Monica? Det är klart det är Monica. Kan inte du ta gå upp till dig? Jag behöver prata med min fru lite. Ja, väl. Monica, kom nu. Okej. Hej då, Bettan. Hej då. Ja, men upp. Du får inte gå i trappor. Nej, men vad gör du, älskling? Jag ska bära dig upp för trapporna. Jag hoppas inte jag gör det i onödan. Oj. Yeah. Rolf, det är hon, det känner jag. Det är möjligt, Bettan, att jag tog det här lite grann från bakvägen. Men okej, eftersom du inte säger något så får jag väl berätta för dig istället. Jag såg dig gå in på mödravårdscentralen idag. Nej, du kom på mig. Ja. Är du inte arg? Arg? Det är klart jag inte är arg. Jag är ju överlycklig. Är du? Ja, men självklart. Men vad glad jag blir. Du vet att jag vill gärna fortsätta. Ja, fortsätta. Ja, jo. Ja, det är ju bara fram till semester. Sen blir ju allt som vanligt. Jävligt. Som vanligt och vanligt. Vänta, lilla. Ingenting blir väl som vanligt när man ska ha ett litet barn. Va? Barn? Vadå barn? Nej, Rolf. Jag var inte på mödravårdscentralen för att jag ska ha barn. Va? Jag jobbar där. Jobbar? Ja, i växeln jobbar extra. Rolf, vi behöver pengarna. Men chokladen då? Men jag trodde att du drog i dig en massa choklad för att du är gravid. Nej, det är någonting som Monica har läst i chokladterapi. Man får energi av det, vet du. Och man blir glad som en iller. Så vi har ingen liten Rolf junior vilande i din mage då? Åh, nej, Rolf, jag är ledsen. Var inte det. Jag menar, det kan vi ju alltid ordna till. Och här behövs ingen chokladterapi, du.